Jag försöker alltid ha så höga smaker som möjligt. Jag försöker alltid få fram och visa vad det är som ligger på tallriken. Jag vill inte dölja det bakom någonting. Dels ska man kunna se vad det är man äter och man ska kunna känna det vad man äter. Jag heter David Lundqvist, 33 år gammal, jobbar som kökschef på Grand Hotel Saltsjöbaden. Jag försöker vara på plats och ha en personlig dialog med mina leverantörer och producenter så mycket som möjligt. Vi går in och plockar lite goda grejer. Ja. Har du leverantörer, producenter att relatera till som kan lära dig grejer, då blir du också bättre på att hantera den råvaran som de i sin tur levererar. David är en passionerad arbetshäst som lever efter liksom principen hårt arbete lönar sig. Han skulle aldrig få för sig att ha någon annan och göra någonting han själv inte skulle vara beredd att göra. Det bästa med mitt jobb är att aldrig vara färdig. Att få lära sig nya grejer varje dag. Att hela tiden se sin bekvämlighetszon som ett ställe där du kan vara. Men du växer aldrig där. Så fort man tar sig utanför det känns det lite jobbigt. Men man blir väldigt fort väldigt mycket bättre. Min matlagningsfilosofi är ju framförallt höga smaker. Enkelhet. Visa vem du är som matlagare genom att respektera råvaran. Jag upplever att David tänker, får jag en upplevelse av de här smakerna, då borde andra också få det. Enorm kärlek till det han gör. Enormt öga för detaljer. Han lämnar ingenting åt slumpen. Mina tidiga erfarenheter i Årets Kock är ju 2015-2016 var jag med. Det räckte inte riktigt ända fram. Att vara tävlingsmänniska är medfött tror jag. Jag tycker om den känslan av att vara längst fram i ledet liksom. Det ska bli skitroligt att stå där. För det är alltid roligt när man har lagt ner det jobbet som krävs att få leverera. Om jag skulle vinna Årets Kock så skulle det ju vara ett kvitto för mig själv framförallt på att hårt jobb under lång tid lönar sig i slutändan. Jag tänker inte leverera någonting som jag tror någon annan tycker är bra. Kommer inte hålla tillbaka på något sätt och spela safe utan jag kommer gå all in. Och då går det hellre att det går helt åt helvete än att det bara går lite grann bra liksom.